Hallå, kort inlägg ikväll. Jag har inte så mycket att berätta, så jag tänkte ta och visa djur här i mitt rum. Här är Dongori, som jag har målat för länge sedan. Och den heter Dongori för att den håller upp ett ekollon. Och jag vet inte vad det är för typ av djur. Och det här är en ren. Som en ren. Fattar ni? Det är min asgrymma kattlampa. Miau, miau. Ja, det var ju kvällens underhållning. Anledningen varför det blir så kort är egentligen för att jag måste sova. För att jag har sovit ungefär i snitt 5 timmar per natt. Och det funkar tydligen inte när man är 33. Utan då blir man helt dum i huvudet. Och jag tror det blir helt enkelt så här. Hur mycket, många timmar behöver du för att kunna funka? Ja, det är typ 8 timmar. Ungefär som vuxna personer brukar säga till barn att man ska sova. Minst 8 timmar, annars så blir man cranky. Och så säger man nej, så länge man är tonåring. Så när man kommer upp till 30-strecket, då känns de här 8 timmarna jävligt goa. Men frågan är, vad tycker du? Svara med en kommentar eller en video. Prenumerera om du vill. Och då ska vi komma till dagens tips alltså. Och då har jag plockat fram lilla bloggen helt enkelt som dagens youtuber i det här, min svenska YouTube-vecka. Och det är alltså William Spets, tror jag det är. Han har ju blivit upplockad av SVT Humor och hyllad och så, nya Gina Dirawi undret från YouTube. Men han är ju skitrolig. Så kolla in lilla bloggen på YouTube. Roligt och bra. Ja, kanske inte så kort, men ännu inte så hårt klippt klipp, möjligtvis. Det här är allting från mig idag och jag är jätteglad över att ni tittar. Tack så mycket. Jag heter Joakim Nyström och jag hoppas vi ses imorgon. Ciao!